Det är tre stycken personer. Det är Åsa Olli Segendorf, det är Malin Blomgren och det är Marianne Öberg Håkansson. Ni kan väl komma fram alla tre så presenterar jag er efterhand här. Som jag. Har ni mikrofoner alla tre? Ja. Ja, bra. Jag börjar med dig, Åsa. Du är arbetsmarknadsforskare och du jobbar på Finansdepartementet, eller hur? Ja, ja. Och här pratar jag som arbetsmarknadsforskare. Ja, det där är två roller är alltid besvärligt. Ja. Men du har den ena rollen och den andra rollen har du lämnat på jobbet. Eller hur nu är. Ja. Hur ser du på det här med att man jämför ESF-projekt med FUB? Går det att göra det egentligen överhuvudtaget? Alltså, jämförelsen går ju givetvis att göra och det är relevant att jämföra med många olika utfall som forskarna här också har gjort. Men däremot att sätta målen, att säga att målet ska vara att man ska vara bättre än FUB är inte riktigt relevant i och med att det är som att säga att de här ESF-projekten ska ju vara mycket mer jobbfärdiga. Och då tänker man att det är som att jämföra en person som är van att springa med en som aldrig har sprungit. Det blir en orättvis jämförelse. De här ska ju vara bättre än det. De ska ha högre krav på sig. Det är de som är ESF-projektet. Ja, precis. Så att det blir ju... Så det betyder att det är lite glädjeämnet det är egentligen lite falsk glitter. Att ja, det går bättre just när man jämför med FUB. Ja, det finns ju en risk. För FUB är ju förberedelse för arbetsmarknadspolitiska program. Mm. Så att målet att man ska vara bättre än det är ju lågt satt. Väldigt lågt satt, ska jag säga. Men jämförelsen kan man ju absolut göra. Men, för man kan egentligen jämföra vad som helst. Även äpplen och päron. Ja, man kan jämföra och så kan man säga och förklara skillnaderna. Mm. Det kan man ju absolut göra. Mm. Men man ska kanske inte sätta målet där. Sen pratade du själv en hel del om den negativa selektionen och hur den spelar in. Kan man mäta det överhuvudtaget? Är det som Richard säger att det där är omöjligt att komma åt? Ja, som upplägget är nu så är det ju i princip omöjligt att komma åt. Man vet inte om det är projekten som har varit lyckade eller mindre lyckade eller om det är personer som är närmare eller längre från arbetsmarknaden. Så det är, i och med att de inte finns någon sån slumpmässig indelning i projekten och man vet inte hur förmedlingen faktiskt behandlar de här individerna så kan vi inte svara på den frågan. Och det är ju därför det är så pass bra tycker jag då att de här personerna verkligen försöker sätta en form för hur man kan göra det här nästa gång. Så att jag kan säga att i den här utvärderingen de gör nu så går det inte att svara på den frågan. Mm. Men givet att de får de resurser som behövs så kan man inför nästa programperiod faktiskt svara på den frågan om man kan göra det här experimentellt. Och hur skulle du vilja att man gjorde det? Ja, då skulle jag, precis som de säger, att man har det är det enda riktiga man säger så, att man delar in folk slumpmässigt i grupper. Man vänder alla som kommer in på en torsdag till exempel för komma till en viss grupp eller man tar olika dagar eller olika födelsedagar eller någonting. Helt slumpmässigt så att det inte blir att svagare individer eller de som står längre från arbetsmarknaden kommer i vissa projekt. För då kan ju de projekten vara fantastiskt bra. Det vet vi ju inte. Mm. Eller så kan de vara fantastiskt dåliga men ha starka individer. Så man måste ha någon sån ansats för att kunna svara på den frågan. Vi ska återkomma till det där lite senare här under morgonen. Malin Blomgren. Mm. Du jobbar på Arbetsförmedlingen och du är chef för något som heter Enheten för EU-fondssamordning. Ja. Så jag antar att du har en hel del med de här ESF-projekten och ESF får göra. Ja, alltså framförallt de som TIA har tittat på. Det är de projekten som vi egentligen också tittar på. Sen stöder vi kanske mest de interna projekten. Men vi är ju också intresserade av liksom hela massan. Mm. För att kunna möjligen också göra en jämförelse med de väger själva och de som vi faktiskt då medfinansierar. Och hur reagerar du på den här rapporten då? Alltså det är ju inte helt, den är ju inte glädjande, det kan inte jag säga heller. Jag gillar ju projekt, det är ju faktiskt så det är. Alltså jag har jobbat som projektledare själv och har drivit projekt och tycker egentligen att det här är en väldigt rolig verksamhet. Men samtidigt tror jag man ska komma ihåg här att vi pratar om matchning av arbetssökande mot arbetsmarknaden. Och frågan är hur stor skillnad socialfondsprojekten är jämfört med ordinarie verksamhet. Alltså de delar som ingår i jobb- och utvecklingsgarantin och ungdomsgarantin är också de åtgärder som man oftast jobbar med inom projekten. Så egentligen så kanske det inte är så förvånande att resultaten inte är så stor skillnad på resultaten. Hur menar du? Alltså... Ja, därför att alltså, någonstans är det så här, om du ska hitta en arbetssökande och en arbetsgivare så finns det inte så där himla många sätt att göra det på. Du ska coacha individen, du ska hitta peppa individen, du kanske ska fundera på om individen ska gå en utbildning och du ska hitta en arbetsgivare på andra sidan. Mm. Och det är det Arbetsförmedlingen gör dagligdags. Mm. Och i projekten gör också samma sak. Det som är slår mig, för det är den frågan här också, i och med att man ändå, det är det som Ramböll visade sin rapport som också håller på med en utvärdering av socialfonden, är att man har tätare handläggartäthet i
socialfondsprojekten. Och det gör mig lite oro. Liksom, det förvånar mig då att inte siffrorna blir bättre i slutändan. Mm. Men sen kan väl ESF-projekten jobba lite grann utanför ramarna också jämfört med Arbetsförmedlingen. Ni har ett, antar jag, har ett mycket tyngre regelsystem och det är en tyngre organisation. Så här är det. De individer som är inskrivna från Arbetsförmedlingen i Socialfondens program omfattas av Arbetsförmedlingens regelverk. Mm. Så att det är ingen skillnad faktiskt däremellan. Så egentligen de som TIA har tittat på här, de omfattas av vårt regelverk dessutom. Men vad kan man dra för slutsatser av den här rapporten då, mer från de långsiktiga effekterna tycker du? Alltså det är svårt att se om man har, alltså det är svårt att se de långsiktiga effekterna i dagsläget. Det tror jag faktiskt att det är. Och sen är det så att om nu man tittar på den här gruppen och det kanske är så att gruppen också står längre ifrån. Det är ju frågan om det här med fubbar, för att vi har haft en sån dialog med Socialfonden ganska länge huruvida fubb egentligen är det bästa. Men jag tror att man tittade på, för man tycker att Socialfonden ska vända sig till de svagaste grupperna. Men sen tror jag att en del av svaret också kan ligga i att projektledarna och projektgruppen ibland inte hinner engagera sig i projekten utan de ska jaga medfinansiering till projekten. Så det kan finnas en möjlig del i det också. Mm. Marianne Öberg Håkansson, du jobbar på Svenska ESF-rådet. Stämmer. Vad gör du där? Jag är nationell samordnare på programenheten. Ja, alltså blev du förvånad eller blev du besviken? Nej, det första jag kan säga är väl att jag vill säga tack till temagruppen som har tagit fram den här rapporten. Och tack att ni har bjudit in till det här frukostseminariet så att vi i ett storfora kan diskutera de resultat som rapporten visar. Jag har läst rapporten nu och ser att det innehåller en mängd intressanta resultat. Resultat som jag känner så att det som är bra med rapporten är att det är resultat som ställer en mängd nya frågor som man gärna vill ha svar på. Och jag har jobbat med Socialfonden sedan 95 och det finns resultat i rapporten som jag inte har liksom sett tidigare. Och precis som det står i den här rapporten så är ju inte Socialfonden liksom tungt forskningsbaserat. Våra projekt har kravet liksom att samverka, men det är inte liksom det tyngsta kravet. Däremot så har vi våra temagrupper. Vi har ju fem speciella då temagrupper med fokusområden. Och i deras uppgifter så ligger det ju att liksom lite mer utifrån då forskningsbaserade resultat koppla det till våra projekts verksamhet och att man validerar det. Och det är väl framförallt det som jag ser, att det är jätteviktigt för oss att ha forskning, för när man har forskning då är man mer trovärdig. Men sen så uppfattar jag och ser att Socialfonden är så mycket mer komplex än vad den här rapporten visar. Vårt resultat är inte att enbart citat då att ge personer arbete, utan det är också att påverka strukturer och påverka organisationer. Vi ska identifiera metoder och andra saker. Vara innovationsriktade. Jag tänkte på det som förvånade mig mest när jag läste, eller som verkligen förbryllade mig lite när jag läste, det var ju den här jämförelsen med de som är i FUB då. Alltså att ESF-projekten verkar vara bra på kort distans. Mm. Bra på att springa 200 meter, men sen när man ska springa 5000 meter, då blir det liksom då kommer Arbetsförmedlingens ordinarie verksamhet i kapp på något sätt. Och det är väl bara där jag känner att det är verkligen intressant. Och när man pratar, det är ju någonting som vi gärna då vill att forskarna ska kunna ta vidare för att förklara. Och jag tror fortfarande, jag är ju inte forskare utan jag är ju praktiker. Men jag tror fortfarande inte att forskningen har hittat de här. Alltså att det nämner man i och för sig, att det finns en mängd variabler som man så att säga inte forskningsmässigt har kunnat identifiera. Och det här med motivation och vad man har haft för situation tidigare och så vidare. Och jag ser fram emot att temagruppen nu ska kunna koppla det mer till ett socialfondsinriktat perspektiv. Men vad har du för första tanke om det där ändå? För det är ju med kort distans och lång distans. Vad är din första? Har du någon så här intuitiv förklaring? Vad tror du? Det är jättesvårt att säga. Jag måste verkligen säga det, att om jag visste det. Men att det är möjligtvis att det är ett variabler som man sett att man inte har kunnat identifiera. Att de här målgrupperna som Socialfonden arbetar med många gånger är tyngre. Det uppfattar vi att vi har fått bekräftat. Mm. Sen vet jag inte. Det är svårt att säga om det är någon. Det är precis som ni säger, att många gånger har Socialfondsprojekten tätare liksom handledning, arbetskraft och så vidare. Om det på något sätt sker någonting efter där, det är svårt att säga. Sen skulle det bara vara intressant att se om man kunde mäta det ännu längre när de här personerna kommer ut och samverkar i andra sammanhang. Jag känner att man har liksom bara tittat på individen. Man har inte tittat heller på organisationerna på något sätt. Hur man tar emot de här personerna. Du nämnde i förbigående att det var flera saker som du inte kände till eller som var nytt för dig. Var det någonting mer som du vill nämna särskilt?
Jag känner väl mer de här fakta som jag skulle vilja ta vidare. Jag menar, vi arbetar ju nära med Arbetsförmedlingen i väldigt många ärenden. Och vi sitter både på nationell och regional nivå. Jag menar, precis som Malin nämnde här så är det ju det att Socialfonden är ju i vissa fall begränsande till att vara innovativt eftersom vi styrs av AFs regelverk. I vissa ärenden i fas 3-projektet som har haft ett antal större projekt så har Socialfonden från början sagt att vi vill erbjuda saker som är mer innovativt än vad Arbetsförmedlingen har möjlighet att göra, och det kan vi inte göra. Malin, har du någon kommentar? Nej, kommentaren till det är ju bara det att det är ju så det är. De arbetssökande är inskrivna så, och då ska de vara. Det är liksom vårt regelverk som gäller. Så det är väl mer en fundering på hur vi löser den frågan framåt. Det är väl den dialogen som nu, för det här blir otroligt viktigt känner jag, att djupanalysera det här och fundera kring i så fall hur man ska utforma den nya programperioden. Mm. Så det här känns som ett viktigt inspel i det för tillfället. För att det här kommer att finnas kvar, och då måste vi försöka fundera på hur kan vi då göra det på allra bästa sätt så vi får liksom mest output för pengarna. Mm. För det känns ju inte som att vi får det då. Åsa, har du något? Jo, jag tänker att det man vill fånga upp med de innovativa projekten och se vad som verkligen är bra, för det finns säkert en massa bra i de här projekten. Det är ju just det som ett mer strukturerat upplägg skulle kunna medgöra, att man faktiskt kan se vilka projekt som är bra och vad de då har gjort. Så man kan lyfta de saker i projekten som är bra. För som det är nu så är det ju svårt att veta vad som är bra. Och det är därför den här ansatsen, att man har en bättre och mer strukturerad ansats, skulle kunna verkligen lyfta ESF. Det är ju enormt mycket pengar och enormt många människor som kan bli hjälpta. Så det är en jätteviktig insats. Jag tänkte på det också, du som jobbar på Finansdepartementet, och den här anmärkningen som kom från publiken. Mm. Ja, förlåt. Blir du nervös över alla pengar som när du ser resultatet? Nej, men jag tänker så här, att det finns otroligt mycket resurser och man vill verkligen använda dem på bästa sätt, givetvis. Mm. Och då vill man ju veta mer än vad man vill veta. Orsakar det här projektet att personen blir närmare arbetsmarknaden, kommer i jobb? Alltså är det projektet i sig? Gjorde man någonting som var bra med det här projektet? Och man vill veta det. Man vill inte kunna spekulera i att ja, det kan vara svagare personer eller det kan vara starkare projekt. Man vill, och det är ju det som det här ska där handlar det. Ja. Då, det är väldigt viktigt att säga att Socialfonden har ju, alltså så som vårt uppdrag är från departementet, är ju att vi också ska göra människor att de närmar sig arbetsmarknaden. Det är en variabel i sig, så att säga. Va? Och det är ju som, precis som ni säger, jag uppfattar att forskningen ibland här saknar mätstrukturerna för de här frågorna. Hur verkligen vet vi att en människa kommer närmare en arbetsmarknad? Så det är ju inte enbart då att man ska komma in på arbetsmarknaden. Men mätstrukturerna skulle ju här vara då att man lägger upp det på ett annat sätt som de då föreslår, att man har en mer experimentell verksamhet. Då skulle man det sista jag tänker så här, jag tycker att det skulle vi vilja också. Sen är frågan, kan forskningen mäta vissa variabler? Nej, som en praktiker känner man verkligen när man ser det. Har forskningen kommit så långt att man kan säkerställa det? Bra, då tycker jag vi bollar över det till Richard Schulken och till Lena Näppby som kommer fram hit. Lena har inte presenterat. Hon är också en av de som har jobbat med den här utredningen. Eller rapporten, inte minst med det här enorma empiriska materialet. Nationalekonom annars vid Stockholms universitet. Som jag tror just tycker väldigt mycket om empirisk forskning, eller hur? Den kommer nog att sättas på nu, hoppas jag, där nere ifrån. Lena, är det möjligt att hitta sådana sätt så att man kan komma åt de här dolda selektionen, så att säga, så att man kan liksom... Som vi pratade om här alldeles nyss. Går det att få den typen av... Det är bara att upprepa en gång till att det enda sättet... Jag menar, vår rapport beskriver kanske hur det ser ut i dagsläget. Vi kan beskriva bättre kanske än tidigare i och med att vi tar hänsyn till en massa observerbara egenskaper. Men ska man verkligen veta att det är ESF som påverkar ett utfall och ingenting annat, då måste man gå till experimentella metoder. För att i en experimentell metod så kan man säga att i genomsnitt så är personer i de här två grupperna, där den ena får en viss typ av behandling, till exempel går in i ett ESF-projekt,
projekt och den andra går in i ett AF-projekt, så kan man säga att de är lika i genomsnitt både i observerbara egenskaper och i icke-observerbara egenskaper, såsom motivation, såsom arbetslöshetströtthet, såsom sociala färdigheter, såsom språkkunskaper, eftersom det är mycket utrikesfödda. Mm. Men då kommer min följdfråga där till dig, Richard. Är det så att alla samhällsreformer som ska utvärderas redan när man genomför samhällsreformer, vad det än är för någonting, måste utforma den så att forskare kan utvärdera dem korrekt? Alltså så att det blir experimentverksamhet. Allting till sist. Alltså det är en slags naturlig följdfråga om man är politiker eller jobbar praktiskt i olika verksamheter. Säg så här. Svaret är både ja och nej. Jag menar, om man är seriös om att verkligen veta, att verkligen komma åt den här effekten, så är svaret ja. Sen finns det en praktisk och politisk verklighet där ute. Experiment är inte lätt. Inte alla typer av policyåtgärder lämpar sig för experimentella ansatser. Och ibland så kan man inte, när man gör en experiment, det tar tid. Man måste sätta upp det på ett visst sätt, man måste följa upp det. Det kan ta upp till 1, 2, 3 år innan man börjar få resultat. Och den politiska verkligheten är inte alltid så att man kan vänta 3 år för att få ett sådant resultat. Men visst så kan jag tycka att om man ska genomföra någon sorts stor politisk satsning, så kanske man ska i mindre skala innan göra ett antal försöksverksamheter som går ut på experimentella ansatser. Så att man har en hum om, liksom, är coaching effektivt? Bara som att ge ett exempel. Som du har undersökt tidigare. Ja, vet jag har. Där det just var slumpmässiga urval, eller hur? Så du kunde verkligen nå ett vetenskapligt resultat. Men Marianne, då måste jag fråga dig. Det finns inte någon slags dilemma här då? För att ESF-projektens syfte är väl inte bara att liksom vara någon slags experimentverkstad och innovationscentrum, utan det är ju också att hjälpa individer. Och hamnar inte då de här två sakerna lite grann i en motsatsställning till varandra? Eller det blir en spänning emellan dem i alla fall? Jo, men jag uppfattar att socialfondsprogrammet är ganska komplext. Och det är både att vi ska skapa ett lärande, vi ska lägga in perspektiv det här med jämställdhet och tillgänglighet och så vidare. Och det här är då, så när de jobbar i projekt så är det en tillfällig organisation, och sen så ska man gå ut i den ordinarie verksamheten, och då ska vi så att säga se vad har den tillfälliga organisationen gett för resultat, metoder, och så ska vi försöka återkoppla då till departementet om vi ser att det är strukturer som man, eller lagar som behöver ändras. Och en sak som vi har jobbat med i många, många år, även tillsammans med Arbetsförmedlingen, det är att försöka få till det här att vi kan få arbeta mer experimentellt. Det tror jag Arbetsförmedlingen håller med, så vi skriver det till, återrapporterade hela tiden, för att vara mera möjlig, erbjuda den typen av innovativa. För det är klart att Arbetsförmedlingen är väldigt bra, men vi jobbar även med liksom sociala företag och intresseorganisationer, kommuner och så vidare. Malin, tror du det är möjligt att liksom rent praktiskt få till en verksamhet som uppfyller de sociala ingenjörernas krav på att det ska kunna gå att utvärdera vetenskapligt? Ja, alltså, men det är ju alltid det man alltid måste plocka med sig här, det är den etiska aspekten. För alltså, det är ju hur. För det handlar ju sen om deltagarna också, att få liksom veta, okej. Okay, för det blir ju samma sak om det visar sig att vi går in i en verksamhet. Om vi ponerar att vi skickar 10 stycken då till ett ESF-projekt och 10 stycken ordinarie. Och så visar det sig längre fram att de här 10 som sitter i ESF-projekten, det går väldigt mycket bättre för dem. Hur ska vi då förklara för de 10 som vi slumpmässigt valde bort att de inte fick vara med i projektet? Så det finns ju alltid, man måste liksom i så fall verkligen fundera på hur man lägger upp en sån grej. Men jag tror att vi också skulle tycka det var ganska intressant, för att alltså under den här perioden som jag jobbar med de här frågorna, så inser jag att utvärdera arbetsmarknadspolitik överhuvudtaget är väldigt komplext. Mm. Och det här med socialfonden, så blir det ytterligare en aspekt som ska vävas in i de frågorna. Så att, ja, jag har börjat lära mig mer och mer att det är otroligt svårt att utvärdera. Åsa? Jo, jag tänker på den etiska aspekten, att de 10 som inte var med i det lyckade projektet, att det blir svårt att förklara för dem. Å andra sidan kanske man då har haft möjlighet att identifiera ett projekt som var lyckat och som var bra, så att de här 10 sedan kan få den
Så att jag menar, på något sätt, istället för att då säga att det kan bli orättvist och därför så vet vi. Det är bättre att vi inte vet någonting och så blir det orättvist. Men det är klart att det finns ett dilemma i det där. Men det är... Ja, men det blir ju, och det blir väl så att vi får väl se, för att det har inte ens varit möjligt kanske att göra på det sättet i det här läget heller. Mm. Med tanke på hur socialfondens utformning har varit, så har det varit utlysningar och sånt. Så det innebär ju att vi alla måste gå hem och så tänka och så fundera på hur vi skulle kunna bygga upp en sån, liksom ett sånt experiment i så fall. Lena? Jag skulle bara säga att det är en aspekt givetvis, men å andra sidan så sker en selektion idag där vissa går till ESF och vissa går till AF, och vi är på väldigt oklara grunder. Så att man, selektionen sker ändå, och detta är kanske en mer rättvis selektion, att det blir slumpmässigt. Mm. Det låter mer rättvist. Ja. Men det är så lätt här nu att gå ner och säga, ja men vi vet ingenting, vi kan inte säga någonting. Men ni som ändå har läst rapporten och jobbar med så här, visst har ni lärt er någonting av det här? Enormt, det var jättebra. Ja. Särskilt en avsnitt om integrationen i Europa som läst den. Den var jättespännande och helt ny för mig också. Mm. Jag som har hållit på med det här området mycket länge och tittat på det. Så det var mycket nytt och mycket bra. Rapporten börjar med att svensk integrationspolitik är mycket lyckad i jämförelse med andra länder. Eller? Ja, precis. Vilket men inte sällan sägs i media, men alla mätningar visar nämligen på det. Jag tycker också att den är intressant, men fortfarande, eftersom det är en temagrupp som så att säga då får pengar från socialfonden, så känner att temagruppen har också ett vidare perspektiv. Det här är liksom en del av temagruppen. Jag skulle också vilja att man nu ändå tittar. Vi har haft ett antal projekt som har haft inriktning på integration under den här innevarande perioden, och det uppfattar jag nu att temagruppen kommer att göra. Men här finns det, när man jobbar nära de här projekten så ser man ju saker. Jag skulle gärna vilja att vi kopplar ihop den här rapporten med de resultat som har kommit fram. Alltså socialfondskomplexet, komplexiteten, det saknar jag lite granna. Så jag uppfattar också att det kommer fortsätta fördjupningsstudier på våra projekt. Då först tror jag vi kan uttala oss om resultatet. Just det. Richard? Jo, nu kanske vi behöver inte fortsätta på temat experimentella studier. Nej. Men det som Marianne säger, att det är klart att som en praktiker ser man saker som inte syns i en databas och som aldrig kommer forskaren till kännedom. Men jag menar, experimentella studier löser det här problemet, helt enkelt. För att folk fördelas slumpmässigt. Men sen socialfondskomplexiteten, alltså vi har naturligtvis inte för avsikt att återspegla hela den socialfondskomplexiteten som finns. Och det finns massor med projekt som stöds från socialfonden som är säkert jättebra, men som tillhör inte det område där vi studerar. Vår avsikt är just att använda den här kvantitativa analysen för att försöka fördjupa oss i de projekt som verkar vara speciellt framgångsrika. Och vi uppfattar att utan den här bakgrunden, när vi har gjort den här studien, så har vi inga trovärdiga möjligheter att försöka identifiera framgångsrika projekt och förstå, fortfarande med stora risker för att vi inte kommer att hitta det vi letar efter, men nu har vi ändå, är vi utrustade för att försöka hitta de här projekten. Och jag vill hävda att den här stringenta vetenskapliga metodiken är väldigt central om man verkligen med trovärdighet vill hävda att nu har jag hittat någonting som fungerar väl, som jag kan rekommendera åt statsmakterna eller myndigheter att tillämpa. Om man liksom bara stoppar fingret ut i luften och känner hur vinden blåser. Och, alltså den impressionistiska utvärderingsmetodiken är mycket sämre än den utvärderingsmetodik som vi föreslår inom ramen för vårt arbete. Det. Lena, hade du något att tillägga där? Ja, jag vill bara tillägga att vi har koncentrerat oss väldigt mycket när vi pratar om experimentella verksamheter, att det är selektionsmekanismen vi vill komma åt när det gäller individer, deltagare. Men en väl genomförd experiment kan också titta på andra sidan. Och det vill säga att om man tänker igenom experimentet korrekt, så kan man även experimentera med olika typer av åtgärder inom olika typer av arbetssätt inom de här olika projekten. Så att man kan verkligen komma åt också vilka metoder fungerar bäst. Så att det funkar åt båda håll. Liksom. Vi löser selektionsproblematiken, men vi kan också identifiera med mycket hög trovärdighet vilka typer av åtgärder fungerar bättre. Mm.
Malin först. Ja, egentligen var det lite grann det jag är ute efter också. För eftersom att vi är en stor medfinansiär och en av tankarna när vi går in i de här projekten är ju att vi ska få just plocka på oss nya saker och kanske lära oss nya saker. Och just nu känner jag själv, för att det har vi nog reflekterat över den gruppen som jag jobbar med också, att vi har väldigt, väldigt svårt att se hela vägen. Ja, är det här ett intressant projekt? Är det här resultatet bättre eller sämre? Så att just en uppskruvning av hur man ska mäta, för att det som blir oerhört svårt för oss många gånger också, vilken metod är det som har fungerat? Vad har de här projekten egentligen gjort? Och det var, många projekt har dessutom gjort allt. Och då är det otroligt svårt att veta vad det var som gjorde att resultatet i det ena projektet eller inte det andra. Och det går inte att hitta det i den databas som finns idag heller. Så att jag tror att det är oerhört viktigt att man nu, när vi bygger framåt här, verkligen funderar kring vad är det för variabler vi vill komma åt. Mm. Och sen att man bygger ett socialfondsprogram där vi kan liksom hitta det. Marianne också, men jag måste bara skicka med en fråga alltså först, för, eller en reflektion. För när ni pratar nu, alltså vi har ju sett de här staplarna och siffrorna och det är ganska dystra resultat. Det var inte så bra. Det har inte gått så fantastiskt bra. Men ändå pratar ni här, båda ni två, som att det faktiskt är väldigt mycket bra saker som händer. Och finns det någon slags diskrepans här, att det är så att det finns enskilda projekt som är väldigt bra och framgångsrika och intressanta, och så finns det andra som inte alls fungerar särskilt mycket bättre än reguljär verksamhet, utan där går pengarna verkligen ut i sjön så att säga. Är det en, liksom en något sån här korrekt slutsats man kan dra när man lyssnar på er, Marianne? Den här ojämnheten alltså, att det finns både väldigt bra projekt som man verkligen... Det är klart att ju mer säkra vi är på att de metoder som projekten söker pengar för, som vi beviljar, det är klart att kan vi säkerställa att de liksom gör att det gynnar människor som kommer, så är det klart att vi också vill ha reda på det fakta. Risken är bara att man liksom går för långt i det här, att det blir en rent forskningsbaserad. Jag måste också säga så att det här är också återigen, man har undersökt projekten i PO2. Vi har också programområde 1 där jag tror att vi har ju sett i alla våra liksom projekt som har svaga individer att vi har en mottagarmarknad som inte ställer upp, och att det finns väldigt mycket intressant här vad gäller attitydpåverkan och så vidare, för att se att man faktiskt släpps in, och framförallt det här att man kan vara en individ som inte är 110% och man ändå ska kunna vara på arbetsmarknaden. Det är väl någonting som jag ser att socialfonden försöker lyfta fram och påverka också det här att vi är en lärande organisation. Jag vill ju ändå tro att Arbetsförmedlingen har fått upp ögonen för en mängd intressanta saker som socialfondsprojekt tillsammans med Arbetsförmedlingen har utvecklat. För det är ju hela tiden, vi har ju det här ongoing utvärderingen då så att säga. Mm. Så visst är det saker som vi kan se utvärderingarna att Arbetsförmedlingen ändå tagit på sig. Sen vill vi veta det ännu bättre och kunna värdera det. Ja, jag tycker det är svårt med de här så kallade spridningseffekterna. Alltså att man tar upp, att man plockar upp innovationer och saker som verkligen fungerar lokalt. Det är jättesvårt. Jag ansvarar för temagruppen likabehandling som handlar väldigt mycket om olika diskrimineringsåtgärder. Och det är hela tiden det här, precis som den här temagruppen. Hur ska vi kunna påvisa att man så att säga möjliggör arbetsmarknaden för människor med olika diskriminering? Det är otroligt svårt att hela tiden ha bevis. Jag vill verkligen hitta ett system. Vi pratar om det väldigt mycket. Så vi tar tacksamt emot det här, men jag tror att det behöver kompletteras med också ett antal andra variabler. Men då finns det, är det så att lokala erfarenheter och verksamheter kan man... Så här, bevisa empiriskt att det här är bra eller är kunskap ibland så svårt att komma åt så att det går inte att använda den här typen av lite fyrkantiga metoder som man använder i forskningen ibland. Alltså det som ibland kallas tyst kunskap. Mm. Jag tänker att det här upplägget gör ju att man, precis som Lena säger, då, kan särskilja. Och det är ju inte så att forskarna kommer vara inne i projektet, utan det är ju mer hur man lägger upp projektet. Så att det är inte så att det kommer bli en forskningsverkstad, utan det blir ju bara att man strukturerar det på ett sådant sätt att man möjliggör för utvärderarna att i efterhand titta på deltagarna och se om de var lyckade. Och i efterhand kunna gå in och se vad de gjorde i projekten. Så det är ju inte, man ska nog inte tänka på det som att det blir någon sorts experimentsverkstad, bara forskning, utan det är bara ett sätt att lägga upp det. Så det, även om det är svårt att konstruera det. Mm. Men kan forskningen mäta den här? Liksom, finns det variabler som forskningen inte kan mäta? Det är min stora fråga som praktiker. Förlåt. Ja. Alltså, Lena, kan du besvara det, Lena? Eller har du några tankar om det där? Jag kan säga så här, att nej. Inte alla utfall går att mäta. Och just den här upplevelsen av att man står närmare arbetsmarknaden, den är svår att mäta. Man kan fråga människor, men människor vet inte egentligen alltid om de verkligen står närmare arbetsmarknaden eller bara upplever att de står närmare arbetsmarknaden. Men samtidigt så tycker jag, liksom, med tanke på hur mycket pengar de här projekten
får, så måste man kunna mäta det här om man gör det på korrekt sätt. Och det säger jag liksom, vi är inte där än. Men om man gör det på korrekt sätt så tycker jag att det är en det måste gå att mäta i termer av faktiskt högre sannolikhet att vara i arbete. Mm. Jag tycker det. Mm. Är det någon som tycker något annorlunda här framme? Det var bra uttryckt, tycker jag. Mm. Mm. Malin, du hade något du ville säga också. Ja, men alltså någonstans tror jag så här att det är som att ha en helt fri verksamhet där man inte har någon kontroll, det är ju ingen av oss som vill ha. Så att det är klart att man måste. Jag tror att vi, det är även så att de som medfinansierar, det är ju det vi jobbar med själva internt också, att vi faktiskt försöker styra upp den här projektprocessen lite mer själva, så att det finns liksom, man vet hur allting fungerar. Men jag tror att man behöver liksom tänka framåt hur man ska få till det här på allra bästa sätt. Och det här är ju en grund till det. Mm. Så att vi liksom verkligen kan få det. Men när man har lärt sig från varje period så har man lärt sig lite mer. Så att jag tror att det är liksom en trappa vi får så. Men sen är det jätteviktigt för Arbetsförmedlingen att ha en möjlighet att ha också tillskott till våra, liksom, hur ska vi jobba framåt? Det är klart att det alltid måste ske en utveckling på alla ställen. Så att jag menar, det är ju också så att vi bedriver ju egen forskningsverksamhet på våra egna projekt, liksom så. Men om vi skulle vilja, jag skulle kunna tycka att vi skulle kunna använda de här pengarna oftast kanske till pilotverksamheter. Det kanske inte behöver vara gigantiska projekt. Mm. Så testar man det, man bygger upp en metod som vi sen kanske kan jobba vidare med på Arbetsförmedlingen, som man sen kan utvärdera. Och så kan man utvärdera. Och det är ju det att det är långsiktiga effekter man pratar om. Det går inte att utvärdera allting. Ja, 90 dagar, 108 dagar efter är egentligen inte helt rimligt, kan jag tycka, många gånger. Utan man behöver titta på långsiktiga effekter. Därför att det handlar om människor som... Och det handlar om samhällsekonomi också. Mm, det, ja, så att, jag hinner ta ett par frågor från publiken. Jag vet att en har viftat där, en där. Oj. Men vi hinner ett par stycken. Vi börjar där. Tala om vem du är och vänta på mikrofonen. Kommer. Jag heter Leif Korkner, barnsociolog. Det jag undrar över är... Tittar ni på... arbetsmarknadens syn på ESF i relation till arbetsmarknadens syn på AF. Arbetsmarknadens syn på projekt relativt andra funktioner. Och också ESFs individsyn i relation till AFs individsyn. Det är ju många av de faktorer som spelar in på vilket socialt ansvar de här olika organisationerna tar. Ja, det var enkla frågor. Jag vet inte riktigt hur man jämför AFs människosyn eller individsyn med ESFs individsyn. Det vi har gjort är att vi har skickat ut enkäter till samtliga ESF-projekt som vi arbetar med. Och där försöker vi ta reda på en del kanske mindre... eller mer projektrelaterade saker, men inte alls på det sättet som du har nämnt, alltså individsyn. Och det känns som någonting som kanske kan potentiellt vara viktigt, men mycket, mycket svårt att fånga. Dessutom finns det väl ingen AF-syn, utan det finns anställda hos AF som varierar i sin människosyn. Ändå är det strukturella nivåer i de här organisationerna. Alltså hur man alltså jämför med Röda Korset eller något annat som har en annan bredare människosyn så får problem om du jämför dem med en ren strukturell att skaffa arbete. Ska kort, säga att kort. Det är väldigt intressant synpunkt och någonting som vi kan ta hem när vi gör de här mer kvalitativa analyserna. Nu tar vi en fråga till som finns här. Så det blir sista frågan, sen är klockan kvart över och alla måste få jobbet. Jag heter Åsa Murray, kommer från Stockholms universitet, har forskat om ungdomar utan gymnasieskola. Jag tänker att ni talar om en metod som är bra. Är det inte olika metoder? Om man jobbar i Kiruna, jobbar man på samma sätt som i Ystad? Jag är inte säker på det. Så att hitta den ultimata metoden, går det? Jag tänker på skolan, den är ju... Det är så mycket som händer i samhället, men alla tror att det är skolan, effekter av skolan. Är det inte lite samma sak med sådana här projekt, att det är så mycket som händer på arbetsmarknaden? Hur sjutton finns det någon metod som löser de här problemen? Nej, men det tror du förstås. Det är för svag efterfrågan på arbetsmarknaden, det är väl huvudproblemet? Ja, det är...
kan man att ett av stora problemen är för svag efterfrågan på arbetsmarknaden, och det är inte det som påverkas av socialfondsprojekt eller andra projekt, ja, men det är ju naturligtvis sant. Sen så är det också så att vi letar inte efter en metod som löser allting. Snarare när vi tittar på de här negativa och positiva outliers, så tänker vi i termer av att säkert är det så att båda de som uppnår bra resultat och de som uppnår dåliga resultat har en mängd olika metoder. Delvis överlappande metoder. Och för att undvika att bara välja liksom de goda projekten och säga att de gör det bra, så väljer vi även de dåliga projekten. Och vår förhoppning är att kunna vaska fram någon sorts antal metoder i kombination med personalens egenskaper och så vidare och så vidare. Ja, men om jag har uttryckt mig i termer av att vi vill hitta den metod som leder till att alla människor får jobb och det blir frid och fröjd på jorden, fred och frid eller vad det heter, så har jag uttryckt mig slarvigt. Ja, jag tänkte bara säga en allra sista fråga till er tre i panelen här. Vad tar ni med er för fråga hem till era arbetsplatser efter det här? Vad väckte den här rapporten för fråga? Vad var det som ni vill veta mer om efter att ha läst här? Och vi börjar med Åsa. Hur kan man strukturera så att man kan få inför nästa programperiod, så att man kan få ett bra underlag sen? Mm. Hur ska man göra? Malin? Ja, egentligen är det samma sak. Att verkligen titta på nu, vad kan vi lära oss av det här inför nästa programperiod, så att de projekten vi går in i faktiskt genererar någonting i slutändan. Mm. Och Marianne? Ja, det är precis samma saker. Och verkligen, hur kan vi strukturera det bättre, men också hur verkligen kan vi inkludera de här variablerna som vi uppfattar och ser att vi har i socialfonden i ett forskningsperspektiv, som du sa. Vilka variabler är det som inte forskningen idag kan mäta? Men det är klart att vi vill ha bättre, tydligare projekt så vi vet att vi gör rätt. Jag bara tror bland annat att projekten skulle behöva hjälp också. Våra projekt är ju ibland kanske också entreprenörer, innovativa. De skulle behöva hjälp då. Hur ska man lägga upp att det är någon metod man arbetar efter och så vidare. Så det finns många intressanta saker. Bra. Tack så hemskt mycket för en intressant morgon. Bra start på den här dagen. Tack. Tack för att ni kom hit och lyssnade.